Ja, så från alfa kvart så här så att det nu bara slidar på de här andra strukturerna. Att det är nu bara att veta att de har sina kristallstrukturer. Beta-kvartsen är alfa-kvarts. Det är bara en liten fas-transition mellan de här. Det här är faktiskt mer asymmetriskt än alfa-kvarts. Sen har vi tridymit som är ännu enklare struktur. Och kristallit som är ännu enklare struktur, kubisk struktur som baserar sig på diamantitter. Men tyvärr är det av de här grundstrukturerna där alfa den mest komplicerade av dem är grundstrukturen för kvarts. Men kvarts är faktiskt intressant på det sättet också att det är guldmedelstenar som baserar sig på det. Alltså faktiskt ametist, så här nämnde så det är då kvarts med järnorenheter bland också andra. Sen finns citrin, en gulaktig sten, så det har järnoxidorenheter, alltså bara järnatomer i små järnoxidområden. Sen rosa kvarts, så det kan formas på med olika sätt, till titan eller igen järn eller mangan, mycket små mängder. Och sen finns rökkvarts som alltså ser här rökfärg så att säga. Och faktiskt används som edelsten också, man kan få ganska vackra grunda färger från det, så det har extra kiselatomer helt enkelt i den här strukturen. Men sen går vi till det amorfa kiseldioxiden. Så det är då liknande som de här kvartstrukturerna, så att vi har kisel O4 tetraedra som förenas vid hörnerna, men på det sättet att de där tetraedra är lite slumpmässigt placerade för varandra så att det inte finns någon lång räckviddsordning. Men orsaken är att det är så stabilt är att så länge man fogar ihop den där tetraedra är perfekt så finns det inga bindningseffekter. Alltså alla atomer har perfekt bindningsomgivning. Det är bara vinklarna som är lite förskjutna från det där perfekta. Och det här amorft kiseldioxid så det kan göras med många olika sätt. Enklast är snabb nedkylning ur vätskefas, alltså man har glasvätska och sen kylar man ner det. Eller sen att man tar kisel och oxiderar det. Om man tar en kisel och sen sätter det i en hög temperatur i en syre atmosfär så växer det kiseldioxid så länge man har det där. På engelska så använder man varierande termer fused silica och vitreous silica som båda anser hög kvalitet av morsk kiseldioxid som bildas vid nedkylning. Det viktiga här är att faktiskt att man kan också göra kiseldioxid på andra sätt. Att om man har en vätskelösning med kiseldioxid och något annat och sen låter man den andra vätskan avrusta, så då kan man få ett mycket låg densitet av vårt kiseldioxid. Extremexempel av det här är aerogelen som är en extremt låg densitet kiseldioxidnätverk som om man tar det tillverkare i undertryck, alltså under matatmosfärtryck, så kan man till och med göra aerogel som har lägre densitet än luften, men vad heter det, fortfarande ett fast ämne. Så man tar ut det rummet så får det upp i tanken. Sen efter en stund så slutar luft dit in och sen skjuter det ner. Men det är ganska otroligt material, jag håller en bit aerogel. Det är nästan genomsynligt, vad heter det? Man ser att det är inte helt genomskinligt, det ser lite brunt ut. Så man ser nog att det är ett fast ämne, men det väger nästan ingenting. Hur är konsistensen? Är det hårt eller? Ja, det är hårt att man har motstånd där. Det är därför det används, för att det är ett måttligt hårt material, men det har extremt låg densitet. Så det är till exempel mycket bra värmeisolat, extremt bra värmeisolat och material. Men att i alla fall så det är en andra variant. Men nu om vi återgår till några högdensitetsvarianter, så här är en datorgenererad variant av det här amorfkiseldioxid där alla atomer har perfekt bindningsomgivning. Det här var en studerare som samarbetade med oss av Westen på Naftan som gjorde sin doktorsavhandling på Tekniska högskolan på att tillverka den här. Vi fick sen hans kod och vi använde den där samma koden för att tillverka våra
amorfisk dioxid sampling. Att det är inte att det är sen en intressant beräkningsteknisk fråga att hur tillverkar man de här atomstrukturerna eller tetraederna så att man inte har något fel, vad heter det, bindningsfel där. Och det, att göra det så att det är helt bindningsfelfritt på en dator är överraskande svårt. För att när man har, inte har långräckt vissa ordning så det blir lätt att, fast man, det är lätt att börja med perfekt ordning, men sen när man går lite längre bort så plötsligt fogas de där tetraederna inte ihop mera och sen ska man få ett bindningsdefekt. Så det här var en speciell slumpmässig simuleringsteknik med vilken de kan tillverka de här så att de är 99,9% utan bindningsdefekter. Och det här leder då till glas, alltså glas i den här traditionella bemärkelsen som saker som man har i fönster, dricksglas och så vidare. Helt eller delvis genomskinliga material som har den här SiO4-tetraedern som bas. Och per definition så glas är alltid amorft. Att om man gör det kristallin så blir det inte glas utan då det parts. Men grundidén till att tillverka vanliga glas är att man börjar ha kiseldioxidnätverket som början. Men sen så lägger man till några andra atomer som bryter nästan kristalliserats. Som man till exempel vanlig glas är sodaglas. Där har man natriumatomer, det kallas ju sodium på engelska. Västerås den är soda som är natriumbikarbonat. Så vi har natriumatomer i det här kiseldioxidnätverket som inte är, som är positivt laddade, inte egentligen är bundna till någonting. Men de är stabiliserade. Här ser man att, som det är ritat här, att här har vi syre som saknar en bindning. De här syreatomerna saknar en bindning. Att det är perfekt kiseldioxid så borde de ju ha en bindning till kisel. Vi ställer den nära en natrium plusatom. Så den här 2-laddningen neutraliseras då av en... man kan tänka sig att man har en fri laddning när man saknar en bindning. Så den neutraliseras då av den där natrium plusatomen. Och det här är vetenskap i sig att hur man tillverkar glas. Här tar vi bara helt grundbegreppen. Så det grundobjektet som bildar det här glaset kallas nätverksformare eller glasformare. Och det är då oxid, alltså kiseldioxid, men det kan också vara någon annan kiseldioxid som är det här nätverksformaren. Och sen är det nätverksmodifierare, de är de här kationerna, till exempel det här natriumet, som modifierar strukturen. Så det som de gör är att de terminerar de här tetraedra nätverken för att de har mindre laddning än kisel och då har det färre syre för att balansera den här laddningen. Och sen finns det ännu nätverksintermediära atomer. Det är sådana som kan bilda, antingen bilda gas eller verka som modifierare. Så till exempel aluminium så det kan bilda glas tillsammans med syre, alltså aluminium 2O3, så det kan också vara i amorfform. Då kallas det inte safir, utan då kallas det alumina på engelska, som är ett aluminiumoxidglas. Men det kan också verka som modifierare för kisel eller andra dioxidbaserade glas. Och orsaken att de här nätverksmodifierade är viktiga, att de förkortar det här tetraedra nätverket, så den här strukturen är mer flexibel. Att man kan helt kvalitativt förstå det, att om man tänker sig att man har de här minus, de här saknade bindningarna här, så man kan tänka sig att den här atomen kan ju röra sig, och den där atomen för den inne i kunden någonstans, så den kan röra sig mer ledigt än de här syreatomerna som är alla bundna till kisel som vi är helt fixerade. Så det här leder till lägre smekpunkt och lägre viskositet, alltså att det flyter lättare. Och det här är bra för processering. Jag vet inte om du någonsin sett sådana här, vad du har tittat på glasblåsning. Ja. Så där ser man ju att det är hög temperatur så den gjort flyttar vackert, men ändå lämpligt långsamt att det bara var att det blir en blubb, vätskeblubb på golvet. Så det är fördelen med glasprocesser att man kan få någon flytta vackert lämpligt låg temperatur som det är först svårt att uppnå. Samtidigt visar det någonsin också mjukare.
Och här är en, vad heter det, bild som illustrerar det här vetenskapligt det här. Det är data för olika typer av kiseldioxidbaserade glas där det här är viskositeten. Vi noterar där en stark logaritmisk skala. Vi går från 1 till 10 upp till 16 i den här skalan. Och det här är ju det att hög viskositet betyder att det är svårt att flyta, låg viskositet att det är lätt att flyta. Så här ser man det som jag just sa, att om man börjar från fused silica, det här är alltså det som är då, perfekt kiseldioxid utan i princip några orenheter. Men sen om man börjar sätta i orenheter så blir det mjukare och här finns det exempel just det här nämnda natriumglas, sodaglaset, natriumglaset. Det är den här gröna kurvan. Så här ser man att man kommer vid ganska måttliga temperaturer kring 600-1000 grader Celsius så kommer man till låga viskositeter. Och det här området, det här pinka området här, så det är det som kallas tidig form, alltså det är temperaturområde, eller ursäkta, inte temperatur, utan det är viskositetsområde som är lämpligt för processering. Alltså det är ungefär från 10,73 till 3,10,36 pascal sekunds viskositet som är lämplig just för sådana praktisk glasblåsning eller annan processering. Och det här betyder då det att man ser att för det här fused silica så man skulle måste gå någonstans kring 1800 grader Celsius för att komma till det här processerbara området. Och det är ju ganska otrevligt, det är svåra temperaturer att nå. Men när det är vanliga glasen, pyroxen och sodalime glas, så där så täcker det de moderata temperaturer kring 800 grader Celsius som man kan få i en vanlig och det här är grunden av glasars materialfysik i den här bilden. Sen är naturligtvis frågan att vilka orenheter man blandar i för att få önskade kombination av processeringstemperatur och hårdhet. Och orsaken att de sen är hårda vid rumstemperatur är ju det här att du ser att sen när du sänker temperaturen så ökar det här extremt högt. Och det här börjar vara så höga värde att man inte tänker, man kan inte mer veta hur det flyttar. Och här är det här ändå i 300 grader Celsius. Så man ser här att det är vanlig ugnstemperatur, att vanlig ugnstemperatur är ju glas mot stabilt. Så man ser att vad heter det? Att är vi bara hemma i ugnen så vad heter det, så får man ut de där glasen av glas och flyttar. Naturligtvis skulle det vara möjligt och sen sätta ännu mer orenheter och tillverka glas som flyttar vid rumstemperatur, men det här går sen på praktiska tillämpningarna så det finns inte ett större intresse av att hålla på med det. Är de där glasen genomskinliga eller ofärgade? Ja, de här är nog, om man inte har sen några andra orenheter så vad heter det, så har man Det var en gammal naturlag som sen har gjort kurs som har gjort att inte fått bort något ordentligt. Beror att alla är på priset. Jo, alltså, om man tittar historiskt till exempel glas som gamla romarna använde och så vidare, så de var ju nästan aldrig genomskinliga utan de ser smutsiga ut. Och då var det helt enkelt att man kunde inte rena det att det var en massa orenhetsatomer som typ i de där ädelstenarna, det är helt analogt med de där ädelstenarna att om man har titan och järn eller något sånt som var optiskt aktivt så det leder färg till det där. Och sen var det väl på medeltiden som man lärde sig att rena det riktigt bra och tillverka faktiskt rent glas, men att det var ju länge en konst i sig att det var ju i Europa var det Italien, Muranos utanför Venedig där de var första som lärde sig att tillverka kvalitetsglas i Europa. De höll ju länge, vad heter det, som sin affärshemlighet. Men att det är att sen i ett specifikt fall så vet man ju inte att det hade varit helt enkelt att man inte haft, folk har inte haft råd till att köpa högkvalitetsglas. Eller sen har de kanske tyckt att det har sig vackert ut att vad heter det och så vidare. Så. Jag vet inte, har du beror på att du kommit från en riksläkt eller en fattig släkt. Och jag säger nu för tiden, det är ju fortfarande att en massa glas säljs ju, att Iittala säljer ju, vad heter det, sina glas och vad heter det, som har en massa olika färger, så det är helt samma grund, man sätter den orenheter i dit, så då får man vackra färger, sen kan man ta 10 gånger högre pris än under, så bara genomskinligt. Hur många glas är det som är
Joo, men tydligen är det, alltså det är röda glasen är den är guldig, så att det är därför som det är dyrt. Ja, det har väl ändå guldna något klustrar i sig. Ja, det är, ja. Ja, det är ett av de sätten att det jag tror det kommer lite på den här kursen i något skede, men jag har guld nanoklustrar har den egenskapen att de gör glas rött. Ja. Och vad heter det? Jag vill säga att det är själva nanoklustrar är röd, att det är den där bytta jag visar med guld nanoklustrar, så det var samma sak att det var guld nanoklustrar själv som är röd. Så vad heter det? Så jag det är ett sätt att göra glas rött. Jag använder sen också i gamla kyrkfönster att den här italienska glastillverkarna visste det. Nu är en tabell var de här verkligen inte själva kunna det här utan till mig. Bara för att ge en bild av att man känner in det här för ganska så många grundämnen. Och ska vi se om vi... Ja, guld finns inte i den här tabellen. Ja, men det är just det här uttrycket när man använder det tomärformat. Sen när man gör en nanoklustrar så det är det lite annan sak. Men jag har glasformar så ser man här en rullkisa, sen är vår, man kan tillverka vårglas och sen visar ett antal andra grunder. Vad heter det? Bly kan man ju också, det finns ju blyglas och vad heter det som är mycket tunga glas som också används i en del fina, vad heter det, tillämpningar. Och det är också kan användas till glastillverkning. De blyglaserna utrullar på det sättet att vad heter det här. En gång köpte en sån i Bilbao i Guggenheim och sen där var det bara någon litet glas och en sån här klumpen glas. Det var tungt, men tänkte jag vad det var på. Sen när man går till vad heter det, säkerhetskontrollen på flygfältet. Men blyglas, om det är rent blyglas så det ser ut som en röntgen så ser det ut som en grym metallklump. Så de blir alltid intresserade av här och blyglasmässigt så blir de alltid nyfikna att vad har du för grym metallklubb där och sen får man treva chans i vad heter det och visa att nej, det här är bara en vacka rus i vad heter det, det är blyglas. Jag har faktiskt sett, det var någon föreläsning som jag var på som jag föreläsande med en sån här glas, eller vad det var till? Jag tror det handlade om någon sån här partikelaxer och blyglasbitar runt om på något. Ja, jo, det gör jag för att det är bly så det är också det skyddar från strålning. Ja. Alltså det är för att det är tungt så absorberar det strålning bra så det används. Bland annat i sånt. Men okej, som syns så det är massa egentligen stor del av alla grunden som kan användas vid glastillverkning. Det finns en stor del varianter här. Och det finns olika regler som försöker beskriva vilka ämnen och glasformare. Och de fungerar inte perfekt, men att en av de här reglerna som Stanfords regler för metalloxidglas är att man ska ha en kation med valenskors som är större än eller lika med 3. Och sen att tendensen att forma glas ökar med att kationstorleken minskar och att kationelektronegativiteten ska vara någonstans mellan 1,5 och 2,1. Så kisel har heter ju 1,8 så det fyller det här, men natriumoxid så fyller inte, trots att så natriumoxid är inte glasformare, men det kan nog vara en typisk nätverkspolyfyrare. Och sen går vi vidare med de här silikaterna och den kanske andra huvudklassen av silikater som gör dem intressantare sådana där man har silikatlager som grundstruktur. Så där är det idén är den att man har de där tetraederna med bara tre hörn av dem delas. Och då får man ett i princip ett geometri efter att man får formen av SiO2.5. Så vi har något som liknar faktiskt det här, alltså vi har planära strukturer av kiselatomer och syreatomer. Mellan dem och sen vad heter det, har man då en syratom ovanför eller nedanför det här planet men den där syratomen är sen inte nödvändigtvis bundet till någonting. Och sen för att då få det här laddningsneutralt så för att det här är då inte laddningsneutralt för vi har en syratom som extra
Så lägger man sen till kationer för att neutralisera den där negativa laddningen. Och det här kan ju vara flera olika, stort antal olika kationer som kan göra det här. Och det här leder till att de där kationerna och silikatlagren, så där har vi en kolombattraktion som stabiliserar det hela. Men de här avstånden mellan de här lagren kan vara ganska stor. Och det här är då faktiskt grundidén för strukturen på lera. Att olika leror så har, det finns en otrolig massa olika leror, men vad heter det? De har den här grundidén att man har ett silikatlager och sen har man någonting där emellan. Och en sån här väldefinierad struktur är kaolinitlera som är då aluminium och den här SiO2O5 och sen har man OH-grupper där, alltså OH-grupper i den här leran. Så i den här bilden då, så här har vi det, vad heter det, här har vi SiO2O5 lager, alltså här har vi de där tetraederna, det där är kiselatomerna, sen här har vi syraatomerna, nu så som det här är ritat så är avståndet mellan planerna ser ut att vara enormt i den här bilden för att illustrera den här poängen. Men i alla fall, det här, jag heter det, O-atomerna, så de blandas sen med OH-grupperna. Det vill säga, här har vi syrevätegrupper som då bildar ett lager. Och det här bildar sen, har sen ett nästa lager med aluminium och sen ännu ett OH-lager. Det här är då faktiskt en ganska komplicerad lagerstruktur, men det här är laddningsneutralt, så det här är en helt möjlig struktur. Och det här är faktiskt en lera som man kan kristallisera, så man kan kristallisera det. I de flesta fall så är det inte vanlig lera som man har tycka mojan på sinstranden, så den är nog inte på makroskopiska kristallin, utan det är amorf, men den underliggande strukturen baserar sig på sådana här lager. Och orsaken att lera är mjuk blir det lätt är att den här växelverkan mellan de här lagren är svag växelverkan. Och här är det skrivet som van der Waals, det är inte intresserad i dipolen, utan det är nog, vad heter det, tror jag, permanent dipol växelverkan. I alla fall är de betydligt svagare än äkta joniska bindningar och det leder då till att de här lagren kan glida lätt förhållande till varandra och det leder då till att lera in mjuket och moja. En annan viktig sak som man inser här är att det här är ju nästan vatten, alltså vatten är H2O. Och vatten så kan ju spontant bilda OH- och H3O+-grupper. Och det här förklarar ju det att hela hänger ihop med det att leror är ju vattenlösliga. Att man kan lösa lera i vatten och vice versa, att man kan torka ut lera. Och om man torkar ut lera så blir det ju då ett betydligt hårdare material. Så han minskar faktiskt det här OH-grupper inne i den där kristallstrukturen. Ja, och sen när man tillverkar keramiska saker som krukor och sånt, så är det som den där, där man bakar det, så innan den där huvudsakerna gör det, att man torkar ut det där vatten från den där strukturen och har ju en betydligt hårdare struktur. Då det finns ett stort antal kända ler eller silikatlagerstrukturer, en annan av dem är talk, som är naturligtvis väldigt känd från hemmen, åtminstone om man har, vad heter det, barn, vad heter det, som man vill torka vissa kroppsdelar, så vill man ha talkor där hemma. Så här är det från magnesium, här är det gröna, de här magnesiumlagren, här är det vita, de där polyederna av magnesium, och sen har vi i en kisel, här har vi de där kiseloxidlagren som är på båda delarna av sidorna av magnesium, och sen har vi en OH-grupp här också. Så det är faktiskt en annan variant, om man säger. Det är ganska komplicerat, men ändå inte omöjligt komplicerat. Då vi har sådana vackra bilder av de här kristallstrukturerna, så det finns där webbsidan, webbmineral,
så det är en bra sida för att söka olika kristallstrukturer rika så att bilda med polyeder och allt. Där finns en java-applett så får ta. Och sen till sist så lämnar jag en vertex-silikatlagarstruktur som kallas muscovit, eller på engelska mica, mica. Så det här är kalium, aluminium, kisel, aluminium, oxid, hydroxyl, sak. Så det är ganska komplicerat. Men det här är speciellt på det sättet att man har två stora kaliumjoner som orsakar ett mycket stort lagar mellan de här atomlagren. Det här leder till att man kan klyva de där kristallerna mycket lätt längs med det här kaliumlagret. Så man kan klyva det längs med de här riktningarna och då får man atomärt jämna ytor vinket. Alltså man kan ungefär ta om man har en bra kvalitetskristall så man kan ta ett rakblad eller något och börja klyva det och vad heter det, man får atomärt klyvning av det. Där har ni sen massa i forskningen som underlagbart omdeponering och finns tillvärmning och så vidare.